ganska bred karaktär här ju. Aj! Det tycker jag. Tackar. Här har vi och där borta. Har vi 120 som är svag höger till tvär vänster minus. Svag höger är det vi ser. Ja, och tvär vänster minus direkt. Ja. Svag höger till tvär vänster minus. Tvär vänster minus här, full höger över kran 120. Svag höger minus över kran 100. Medium vänster plus nyper över kran till tvär vänster minus. Tvär vänster minus här. Tvär medium höger plus 120, förlåt. Tvär höger plus 150. Medium vänster 150. Medium höger plus 60. Svag vänster minus 350. Svag vänster omgående tvär höger plus i vägskäl 80. Krön 30 och medium vänster minus steniner. 30 medium vänster minus steniner. Till svag vänster 60, lyft okej. Okay. Till bro 50, svag vänster minus. Halvlång 100. Tvär höger plus. Lång 50. Medium vänster plus. Över krön 150. K höger plus sten ytter. Till medium höger plus över litet krön, öppnar och nyper 60. Svag vänster över krön, trångt kinks 40, svag höger över krön vid lada, ner och K vänster. Ner och K vänster här, medium höger plus, K vänster plus, K höger nyper. K vänster plus 40, medium vänster till K höger plus. Upp över krön, nyper minus, smalt. Medium vänster plus, medium höger lyft 80. Medium vänster plus, svag höger och K vänster. K vänster där. Svag höger över krön 40, medium vänster 60 och K vänster, nyper över krön 100. Vinkel höger i vägskäl. Vinkel höger här. Svag höger, svag vänster minus sten inner, full höger 50, K vänster över krön, i svag höger 80, full vänster, K höger plus, medium vänster plus, nyper något över krön, full höger, medium vänster, tvär höger, svag vänster, upp 100, svag höger över lyft, medium vänster plus, halvlång nyper K. Medium vänster plus här nyper K. Till K höger minus lucka. Här är K höger minus. Halv lång. Medium vänster över krön. Till svag höger. Krön, svag vänster nyper medium och hårnål höger plus. Hårnål höger plus här. Svag vänster över krön till K vänster. K vänster här. Över krön lång, svag höger nyper något, ner över krön, medium vänster och K höger minus 150. Medium vänster 50 och K höger plus. Upp till svag höger över krön 100. Medium vänster plus över krön 40 och K höger plus. Till medium vänster plus över krön lång.
krön 50 och tvär höger plus. Svag vänster, svag höger över krön till tvär vänster minus, öppnar över krön. Tvär vänster minus här. Öppnar över krön 30, kort K vänster. 30 och kort K vänster. Tvär höger minus. Halvlång 40 och tvär vänster plus över krön 40. Svag höger minus, halvlång 150. Svag vänster över krön. Och K höger plus öppnar halvlång. Svag vänster och direkt K höger plus. Över krön, halvlång 40. Medium vänster över krön, öppnar och nyper till K höger plus. Halvlång 100. Här har du K höger plus, halvlång 100. Full vänster 40 och medium höger. Till svag vänster 50. Svag höger över krön förbi lada 30 och K vänster över krön. Öppnar lång och nyper något smalt. Öppnar här och nyper det framme. 60. Tvär höger minus. Medium vänster över krön 50. Medium höger och K vänster. K vänster här. 80. Svag vänster 100. Svag vänster 80. Krön till medium vänster plus över krön 50. Så 50 och så har du krön omgående K höger. Till full vänster. I medium höger förbi vägskäl 80. Krön K höger minus. Tvär vänster minus. Tvär vänster minus, krön 60. Svag höger över krön till svag höger 50. Full vänster över krön, svag höger minus 60 förbi mål. Det är bra.